Så, hej och välkomna till Lärartips från Gig Sweden under september. Jag heter Jonas och vilka har jag med mig idag? Anna-Lena, Martina och Rakel. Strålande. Ska vi se vad vi har för någonting på gång idag då? Det är jag som håller presentationen och där har vi den. Så, Rakel, vad har du på gång? Ja, men det är lite sådär små snabba tips som vi tänkte ta först i början här. Att det finns ju hela tiden nyheter och små nya roliga grejer som kommer. Och en liten kul grej som jag har sett är ju att man i ett vanligt Google-dokument så kan man klicka upp i listan och så står det infoga. Och där har det kommit massor med roliga grejer och en är en rullgardinsmeny. Och om man klickar på den så blir det en sån här liten gardin som ni har sett en liten skärmdump på där. Och så kan man ha olika alternativ. Man kan ha att man kan rösta eller att man kan ställa en fråga. Eller man kan ha en exit-ticket eller man kan få en liten snabb koll. Så kan man använda det på alla möjliga olika sätt. Och man kan även ha det till sin egen planering. Man kan skriva till exempel någonting som man ska göra så att men det här är jag färdig med eller det här ska jag ta nästa vecka eller det här ska jag kolla upp eller om man nu har olika alternativ. Så den här rullgardinsmenyn tror jag att man kan använda både för sig själv och i klassrummet med eleverna. Spännande. Är det någon som har använt den på något annat sätt? Ja, jag har sett att man har provat att använda den när man gör läser lucktexter och då har man skrivit, för man får ju välja vilka alternativ man vill ha så man kan ju fylla på med egna alternativ och då har man använt, det kan ju vara på engelska eller något annat språk, då fyller jag i vad som passar mig och min lucktext. Kul! Ja, det ser jag fram emot att få fler tips på det kanske är andra som har andra spännande idéer. Precis. Jag var ju lite snabb där så gick händelserna i förväg, men Anna-Lena, det var den här jag var nyfiken på. Vad hade du hittat? Ja, precis. Nu, man pratar ju om det här med att skriva med papper och penna, det är så himla bra. Och vi vill ju inte släppa det och en del tycker ju det är så skönt också att bara få skriva saker. Och nu har det kommit, när man har en Chromebook som man kan flippa runt, så kommer den, och då blir den som en Chrome-tablet och då finns det en app som heter Cursive. Och den kan man skriva i då och skapa egna anteckningsböcker. Då skriver man med pennan på skärmen. Och så kan man då samla ihop de här i olika kategorier och så. Och så har man en egen liten analog digital anteckningsbok. Och det här med att skriva med pennan tycker jag också är bra. För att om man har en touchskärm och sen så har man under tillgänglighetsmenyn så tar man upp ett tangentbord som är på skärmen. Då kan man välja där också och mata in text med att skriva för hand. Så då kan man också skriva för hand och så kommer det upp som digital text i till exempel ett dokument eller en presentation vad man nu skriver någonstans. Så då kan man ju redigera den sen. Så det tycker jag är liksom bra kombination det här med att skriva med tangenter. Vilka tror du skulle använda det här, Anna-Lena? Ja, en hel del av mina kollegor tänker jag tycker är kul eller skönt att skriva för hand. Och det jag tycker är bra när man har den här pennan att det verkligen är en penna, att man inte skriver med fingret. Och en del elever tänker jag också kan vara nytta av det här, att de skriver för hand men det blir en digital text som de sen kan få uppläst eller lyssna på eller redigera också. Så jag tror att både pedagoger och elever kan använda det här. Jag har sett en användning med ett verktyg som heter Squid Note-taking. Men då har man en PDF, kanske en text, och så tar man och dodlar lite grann. Så här tänker jag, stryker under, det här är viktigt och gulmarkerar. Och det tyckte mina elever var väldigt bra sätt att liksom komma ihåg viktiga saker. Ja, den har jag också sett. Den verkar också väldigt användbar. Ska vi se då. Härnäst. Rakel, vad har vi här för något? Ja, vi tar ett tredje litet sånt här tips som kan vara kul att ha. Det här är faktiskt också bara ett vanligt hederligt Google-dokument. Så har man ju i kanten där kunnat kommentera. Och oftast är det ju så att man är i ett arbetslag, delar ett dokument eller man tittar på en elevs arbeten så skriver man lite kommentar i kanten och på den första skärmdumpen där så ser man att då kan man både skriva en kommentar men man kan också lägga till en liten emoji. Och så kan man redigera. Det är tre alternativ där.
Och det är ju enkelt att göra. Och den här lilla emojin kan man också svara på eller skicka tillbaka och så. Och på den högra sidan där så är det ju att för ett tag så fick vi den här roliga funktionen att skriver man ett @-tecken och sen skriver ett namn så kunde man ju direkt skicka till någon person. Skriver man nu ett @-tecken och ett kolon så får man upp den här härliga emoji-rutan där man kan välja massor med olika emojis. Och så kan man få in det i en löpande text. Så att använda den i texten, kommentera eller bara skriva med emojisar kan man använda på alla möjliga sätt. Tror jag både vuxna och barn och elever tycker det skulle vara kanske en kul funktion att använda sig av. Skoj. Mm. Martina, vad händer i Malmö då? Ja, men just nu i Malmö så har vi en fantastisk utbildningssatsning på gång. Det pågår just nu 10 veckor där vi har ett samarbete med Google for Education och Advania för att öka våra pedagogers digitala kompetens när det gäller att använda Googles tjänster. Och det långtgående målet är ju såklart att öka andelen certifierade pedagoger på nivå 1 ute på våra skolor så att vi kan känna att vi kan hantera de verktygen vi har på ett grundläggande sätt. Så där har vi kommit nästan halvvägs nu och där skolorna får stöttning av oss att faktiskt ta sig från start till mål i själva certifieringen som är slutpunkten kan man väl säga. Om du tar nästa bild, Jonas, så försöker jag blogga lite om innehållet i de här utbildningspassen. Så att vi har ju ett fjärde pass på gång denna vecka, men det finns alltså tre texter på Pedagog Malmö som man kan läsa om vad innehållet har varit. Så det är jätteroligt och känns fantastiskt att få den fina hjälpen av Google och Advania. Härligt. Och när vi håller på att prata om inspiration så är det ju så att Google har ju olika utbildningsprogram. Och en av de här, när man har gått Google-certifierad pedagog level 1 och level 2, så kan man då bli en innovator. Och jag tror att man heter certifierad utbildare, tror jag, någonstans. Nej. I de här orden. Nej. Trainer är väl utbildare och innovator, ja, är väl innovatör, ja. Så blir det innovatör helt enkelt. Ja, men okej, då jag köper det. Oavsett så är ju det här med vad som händer är att tidigare har det varit en fysisk träff någonstans vanligtvis i Europa om det man väljer en av dem. Och då är det en weekend som man helt enkelt går igenom själva processen kring hur man skapar ett innovationsprojekt. Och målet är att man ska ha någon utmaning man ser i samhället och sen så ska man inte ha en färdig lösning utan man ska under den här akademin fundera på hur ska det här gå till. Mm. Så att det är väl lite innovator-ingången. Alltså det här är ju ett utbildning där man själv får så mycket inspiration och blir utmanad på olika sätt och lär sig att kanske tänka lite utanför boxen och söka nya lösningar på saker och ting. Och det ger en inspiration så att det är en härlig upplevelse och jag kan verkligen rekommendera det för alla som har möjlighet att söka den. Det är lite olika moment man ska gå igenom, men gå gärna in på sidan och titta. Och om ni inte redan har sett det så kommer vi lägga ut mer information om det här för de som är intresserade. Men Rakel, visst är det så att nu är det inte på fysisk plats utan det sker via nätet? På grund av pandemin så var det ju så att de kunde ju inte åka över hela världen och träffas som man har gjort förut utan då blev det en digital, så att förut var den under 3 dagar intensivt och man träffades folk från hela världen. Men nu är det under en lite längre period och man träffas digitalt. Men man arbetar ungefär på samma sätt. Så att man får fortfarande träffa människor från hela världen och från olika platser och kulturer. Så det är jättespännande. Yes. Sen håller vi på
och nominerar nu igen. Om ni kommer ihåg så var det ett tag sedan när Anna-Lena och Martina kom in som captains. Och captain är ju strukturen för GIG Sweden communityn. Att man helt enkelt tar ansvar för ett område som man är inspirerad av och bidrar som volontär. Och anledningen till att vi söker nu en Inspire Captain, för det är ju nu Martina, det är att hon kommer gå över som en Power Captain, som jag är. Och jag kommer gå vidare och jobba med framförallt kommuner och regioner som har tagit in Googles verktyg, som Google Workspace. Precis som skolor gör, så gör man det på kommunnivå. Och det är för att jag har bytt jobb, så att jag jobbar inte längre inom skolans värld, utan nu är det inom offentlig sektor. Så att där kommer jag ha en massa spännande utmaningar, men det blir inte så naturligt för mig att vara kvar kring just vad som händer i skolan, för jag kommer att tappa kontakten vad som händer här. Och vi kommer ju sakna dig, Jonas, men samtidigt är det jättespännande att du går vidare, och vi ser ju samtidigt fram emot att få en ny kollega här i våran GIG Sweden. Ja, och som sagt, länken kommer ut där man kan skriva tips och tricks på vilka man tycker är de här borde passa som Inspire Captain. Ska vi ta och bara avsluta då med, som Rakel sa, vad är liksom på gång härnäst? Var ska man hitta oss någonstans? Ja, men det här var ju första för hösten här nu, första lilla korta lärartipset. Och vi kommer att fortsätta ha de här lärartipsen i höst. Och vi kommer också ha lite längre lärarfika där vi kanske dyker ner lite djupare i något ämne. Har du någon synpunkt eller något ämne du tycker vi ska ta upp, så får ni jättegärna höra av er. Annars så finns ju på våran sajt GIG Sweden, sök på det så kommer du hitta vår sajt. Där finns information, det finns kalender. Så finns det också på Currents, där flera av er är aktiva. Där kan man också gå med och vara med i diskussioner, ställa frågor. Man får alltid väldigt kloka svar från många personer i den här gruppen. Så det är en tillgång. Suveränt. Men då säger vi att vi ses snart igen. Det gör vi. Absolut. Ha en god höst. Tack. Ha en god höst. Hej då. Hej då.